vet ni, jag har ett tragiskt minne när ni var här sist. Allt blev så bra, förutom ett par jeans jag fortfarande ångrar att jag vet vilka det var. Om de är hål i. Jajamän! För att det var så att du stod så länge. Och bara, men jag gillar dem och håller var. Alltså, det var hela låren hängde ut. Det var inga jeans. Nej men alltså ni gjorde ju verkligen, ni var ju verkligen såhär bara, nej men nu får du växa upp. Ja. Och jag gick på det, förstår ni? Mycket på, alltså klänningar som vi också tycker är lite gjort. Nej va? Vi får se. De där tycker jag är bra, jag gillar dem. Behöver du då? De behöver jag för hösten tänker jag. Ja, exakt. Men de här behövs ju inte. De där har ju inte jag använt på år och dag skulle jag säga. Då tycker jag att de får gå. Eller de kanske, vet ni vad, de kanske är gulliga. Du har fler. Du får inte spara alla. Nej. Men du kan få välja vilka du vill ha. Jag tänker, vill du hellre ha den där än den här? Svart är kanske lite mer användbar. Vad hade ni behållit, ni som har koll? Svart. Eller om du istället Jag trodde bara de där är använda. Alltså om... De där är ju otroliga. Ja, skulle jag säga. jättesköna, Man ska till Sälen eller något. men du Men har vad aldrig- är man i Sälen? Du har aldrig använt dem. Nej, men jag har ju inte åkt till Sälen. Nej. Men vill du spara dem i... Men jag tänker om du ska välja någon av dem då. Ja, men då kanske ändå de vita är roligare, så har jag de svarta. Ja, men det. Så... Får jag säga en grej bara? Till hösten då, ska vi bara svara de svarta uggsen då? Ja, det räcker nog. När det är vinter sen, då får vi flytta in och då får jag ju allting. Ja, precis. Vet ni vad, med det sagt säger jag välkommen till en ny jävla vlogg. Idag är det packning på schemat. Som jag sa, vi flyttar ut om typ 2 dagar. Och nu är liksom planen så att vi ska packa en väska till Spanien, en väska till Öland. Och sen ska vi packa flyttlådor med grejer jag behöver nu under sommaren och hösten när vi är hemma i Stockholm. Och det är inte bara mina grejer såklart, det är även barnens. För det är ju mannen värdelös på att göra. Det är också en grej. Varför sitter jag och packar till barnen? Varför är det så självklart att jag packar till barnen? Då tänker han man- packar kommer du bli ledsen. Ja, Vad sa du? Jag har inte packat bla bla bla. Så det kanske... För då släpper man det. Ja. Och så blir det inget. Men tänk vad skönt för honom. Han ska bara packa Jag sitt vet, eget. du, det här är en stor konversation jag har. Jag Att jag är vet. så här, men tänk vad skönt att du bara kan, och då är han alltid så här, men du kan också göra det. Men det kan man inte. Det är klart man inte kan. Det kan man inte. Nej, det är klart man inte kan. Men de tycker så här, men om du hade velat hade du också bara kunnat strunta i det, då gör ju jag det. Ja, fast då Men hade det- det blivit också värdelöst. Precis. Alltså då hade det blivit liksom helt tjodahejti. Ja, herregud. Men jag som sagt får ju proffshjälp här. Alltså Ninni som ni vet känner ju igen från vloggarna. Det är ju en god vän till mig va. Väninna från förr. Vi driver ju ett företag som heter Nordic Fashion Institute tillsammans. Ja. Så jag, Linnea och Kristina driver tillsammans. Eller Ninni, men precis. Ja, och vad gör vi? Vi gör allt möjligt. Vi gör allt inom typ modeevent, vi gör liksom... Ja, alltså egentligen är inte ni as på att komma och hjälpa mig med det här. Jo, det var vi. Ja. Men det är kanske ingenting vi gör hos... Nej, men det gör det ju mer för att du är min vän. Ja. Men jag skulle säga att Men vi organiserar annars är det ju- mer att ni organiserar. Vi hjälper folk med liksom styling, vi har ganska mycket stylinguppdrag också. De till exempel hjälpte Hanna och styla henne nu för Bachelor in Paradise. Ja. Bara en sån sak. Så ni är ju mer åt stylinghållet än att rensa folks garderober. Ja, men vi gör det som behövs. Exakt. Precis. Vi ställer upp. Vi ställer upp i Exakt. lott och topp. Så vi kör på helt enkelt och ni får hänga med. Så välkommen till en ny jävla vlogg. Hej då med. Nej, jag älskar den. Okej. Gud Ninni, alltså du satte ju på dig den och bara, det här känns, och så sa hon, Vad sa du då? Du sa typ att jag ser ut som en slampa i den eller? Lite så, ungefär. Nej men alltså jag alltså vi älskar. provade den verkligen på och bara, nej, den här kan hon inte tycka om. Alltså förlåt men jag tycker, prova luvan. Du kommer också vara kär i den. Älskar den. Men då behåller vi den då. Självklart ska vi bollen. Alltså Ninni. Nej, som du vill. Alltså vet ni, det första var att Ninni sa igår, hon bara vi kan ju packa åt det. Jag bara, nej men jag är nog med. För annars kommer allt jag gillar försvinna. Den Den tar vi vi också bort att du- det själv. Men nej, det där är Johns. Nej. Gud, alltså bara av lite ren ilska så allt sätt för Släng den! ta lägga! Ut genom fönstret! Jag bara, du får inte ens sälja den, vi bara skänker Vet den. du vad, den tar vi till hösten också. Ja. Den där vill vi också ha till hösten ju. Och sen då den här högen har vi tänkt kanske att vi kan gå vidare ifrån några av dem. Jaha, du vill att vi gör slut. Kanske några. Alltså jag vet att ni inte tycker om den där. Och jag fattar det, den är inte den snyggaste jackan Men jag jag har. tänker att Men har jag vi- älskar Vi har den. sparat 2 stycken från den här North Face. Alltså, Och de är i den lådan. som är där. Har ni? Ja. Jag hade en som Ska jag gå vidare från den nu? Jag tycker Det är bara att den där är så jävla smidig vet man, med barnen Ja på men då, flygplatsen. ja men ha kvar den. Men hur många sådana behöver du? Men den här får då gå. Nej, jag tror att den där kommer jag ångra mig om vi tar bort. Men då behåller du. Men då Det där är John. Det är John. Då lägger vi den här också i vinter. Varför tycker ni jag är klar med den? Det känns lite, det är lite plastigt, lite så. Det känns som att det är lite förbi.
Okej. Alltså om den inte är liksom en... Jag har ju haft den till en brun tight klänning. En gång eller fler gånger. Fler. Ja. Men då tror jag att det är snyggare att bara köpa en brun trench. Här är lite god. Det känns lite... Va? Kul. Ja men vi gör det då. Vi gör oss av med den då. Ja, jag tycker det. Och då kan vi skriva upp brun trenchcoat Ja. på Vad hans har vi mer? lista. Vi hade Ja. brun trench Och en oversized skinnjacka skinnjacka. utan Den här. mudd. Gott. Executive decision. Jag säger bort. Ja, alla de som vi bort nu för plastskorna. Ja, men nu får du lugna ner. Plast är jättebra. Till vad? De där plasten kan jag ta bort, de där som är guldiga. De. Mm. Alltså hur mycket har ni snackat skit om mig nu innan jag kom Det hem? var jätteskönt att vi kom. Men det är så roligt att Johnny är inte ens medveten vad jag gör här hemma idag. De där kan vi faktiskt skicka iväg. Det här är ju dock Ivys klänning. Det är en sån här skjortklänning som är oversized. Men ta den du. Crop top! Pass på. Du, jag vet att du tycker den där är ful. Jag älskar den och jag kommer ha kvar den. Då tycker jag att du har kvar. Ska du ha med den till Öland? Ja, det kanske jag vill. Nej vet du vad? Hösten. Hösten räcker. Den där är jättemysig. Har aldrig använt som du ser. Nej. Men jag tycker Ska du den ha är den till mysig. hösten? Ja men kanske. Men om den är jättemysig, varför har du inte använt den? Det är en bra fråga. Jag tror inte du kommer heller vilja ha den här och amma i så fluffigt. Är den... Alltså man blir rädd Jag tror att den fluffet- hårar. Att det är det. Ja. Den håller. Ska vi ta Det är bort sån här den? mohair Ska vi ta bort den då? Alltså, har du inte använt, när köpte du den? Jag köpte den nog i typ oktober. Men du ser, det här är varför du inte använder den. Kolla. Ja. Nej. Ja. Men den här är liksom skitig och band. Vi har ju en Du har kasthög, ju- alltså de där jeansen som vi hittade. De älskar jag. De ska inte kasta någon. Du har ju världens Du kommer största inte ihåg fläck. dem. Du kommer inte ihåg storyn Alltså till dem. Kristina bara, vad har hon gjort? Nej, i jag de blev... här? Alltså lyssna. vi jagade runt halva Ja. New York för. Ja. Men du har Jag ju kan säga att liksom- varje gång jag har dem på mig säger folk, var har du köpt dem? För det är Ä- perfekt. Även i Även det här nu. skicket. Kanske inte efter att jag fick en fläck där. Men det där är för att jag tog, ni vet det här Och där blekmedlet. också. Har du? Ja, det kom det. Sån där, vad heter det? Klorin. Klorin. Aha. Mm. Men de är liksom skitiga. Ni Älskar dem. vill ha, okej. Du, det är mina finaste is som jag Okej. någonsin har Från skaffat. Sara. Fast Good American samarbete. Alltså jag och Ninni, det här var året 2022. Vi var i New York. Ja, du hade precis träffat John. Så. Jag säger till Ninni, jag ska ha de här jeansen. Så vi åker runt till alla Zara-butiker på Manhattan för att hitta dem. De var slutsålda Så överallt vi- och jag förstår varför. Tänk om vi hade kunnat kasta dem utan att innan du kom Du, hem. du. Då hade vi fått höra. Alltså det hade det vi är fått mina höra. Jag tänker, du har favoriter. ju... Det här är höst. Men du behåller den? Ja. Ja. Det är bara en fråga, det är så mycket. Nu är det väldigt mycket som behålls tycker jag. Ja det tycker jag med i tjej. Jag kanske måste bli bättre nu. Den här behåller vi. Den är toppen. Vintern. Ja. Toppen. Jag vill liksom markera lite. Jag vet, jag ser, Ja. eller jag hör. Den här är Ställ på. Den här älskar jag. Det är toppen. Vi får nog komma tillbaka när du ska packa upp där tror jag. När Det du tror jag ska också. prova När vi igenom. ska organisera i garderoben, Ja. då tror jag att vi kommer tillbaka och göra en till rensning kanske. Vad är det jag håller i? Jag vet Det är en inte. kjol. Ja. Skicka den åt helvetet Ja. kanske. Ja. Undrar om inte den Alltså jag älskar har- att de här buttplugsen ligger här. Ja. Alltså det är liksom, det är inte jag som har köpt dem utan det är John och Johan som gav mig dem i påskpresent. Glad påsk sa de, ikväll kommer påskharen tidigt. Inte din. Och så stod det kommer, alltså John. Vad sker? Här är din nya jacka. Ja, Men den där är nej, inte det skitsnygg. grejer. Nej. Den vill jag ha Men till då behöver vi ju hösten. inte ens leta efter en sån. Då har du ju den där. Här har vi kanske ett par mamma. Eller är det bara såna Nej, jag älskar dem. Ja. De vill jag ha till Spanien. Alltså bara för att jag så lyfter upp dem. Ja. Men herregud jag måste ju försvara hela mitt liv här. De vill jag absolut ha. Ja. Jag älskar Men var dem. ska du ha dem? Spanien. Öland är verkligen, ser ni det? Det är Ja. pastelligt, det Ja. är gosigt och det är liksom, det är så inte jag. Alltså det jag får panik över nu var att Linnea sa såhär, när flyttar ni ut? Jag bara om 2 dagar. Eller jag sa jag bara på fredag. Och Linnea bara, nästa fredag. Jag bara, nej i övermorgon. Hon bara, hur fan då? Men alltså varför är du så stressad? För nu får jag panik. Nej men stressa inte. Stressa inte. Det bara, här fan. Alltså en grej som jag också tänker på som vi ska typ tänka lite grejer. Jag har skrivit upp, kom jag på, vad vi ska ha även till Spanien. Nej det var inte så mycket. Jo till exempel mitt te här uppe. Jasminte vill jag ha med Vill mig. du ha med dig ditt te? Mitt jasminte vill jag ha med mig. Sen lägger vi vill det jag plocka ner. med koftorna. Vad sa du? Sen lägger vi det med koftorna.
Precis. Mjölkskumman vill jag ha med till lägenheten som vi kommer hyra. Ska du ta med en mjölkskumma? Nej. Men den vill jag inte vara utan under hösten och allting. Nej. Nu äter vi. Och jag tänker någonstans så här. Vi får ju ändå hjälp med nedpackning. Så att jag tänker att det måste väl gå... Alltså, eller jag tänker bara... Jo, men jag tänker mer de sakerna som du säger, mjölkskum och sånt. Du vill ju inte säga att de har packat ner allt och så inser du, det där behöver vi. Var det post-it Sen. kanske? Ja, du borde posta upp. Också vart vill du Men ha? jag tänker ju att jag ska packa ner allt som jag behöver själv. Och resten bryr du dig inte vart. Nej, resten skiter i vart de lägger det. Då får jag ta det kaoset sen. Alltså helvete. Det är nu jag inser hur mycket vi har att packa. Alltså hur kan jag sätta igång 2 dagar innan vi ska vara ute ur lägenheten? Hela dagen håller vi på och vi är absolut inte klara. Vi är långt ifrån klara nu. Men alltså jag kan säga det att ni såg ju bara när jag satt där på soffan. För att Ninni var ju väldigt så här: du är gravid. Alltså Ninni är en av mina bästa vänner. Så hon var så här: du är gravid, du ska inte röra dig. Du säger bara ja eller nej på det. Alltså min tanke var ju hela tiden att vi bara skulle så här, jag skulle packa till Spanien, jag skulle packa till Öland och resten bara magasinerar vi. Men de är lite mer strukturerade än jag, så de var ju väldigt så här: nej nu rensar vi samtidigt så du inte bara tar med en massa skit, vilket är bra. Men därav att det tar längre tid. Och jag kan säga så här, nu är vi inne på barnens garderob och jag bara känner så här: varför har mina barn för mycket jävla kläder? Jo, för att de har en galen mamma som har shoppat sönder till dem. Nej men alltså snälla, vi blir aldrig klara. Och jag skrev precis till John, jag bara: John, kom inte hem med barnen nu. Och då svarade han bara: vadå då? Man bara: ja, kanske för att det är kaos i hela lägenheten. Det finns inte en enda yta där det inte är flyttkartong på. Nej men alltså gud. På fredag kommer i alla fall liksom flyttbolaget som ska hjälpa oss att packa och allting. Så jag har ju hela tiden tänkt att det här, men då löser de allting. De löser allting. Ja, men det funkar ju inte riktigt så. Nej. Men nu ska jag i alla fall på ett tillväxtultraljud. Jag undrar bara vart min Uber har tagit vägen. Den kommer väl snart. Jag ska på tillväxtultraljud nu klockan 4. Jag hoppas verkligen, jag ber till Gud att allt ser bra ut. Hej! Du, jag kan säga kaos. Vi håller på att börja packa ner vårt hem just nu. Att ni åker till Spanien och är hemlösa? Ja, det är ett annat problem. Ja, okej, vad är det? Att vi snarare 2 dagar innan utflytt har börjat idag. Ska ni flytta om 2 dagar? Precis. Man bara kom och köp allt. Jag har loppis hemma och så rensa Klara, du är typ en hoarder. Men jag vet, jag är en jättehårder. Jag vet. Alltså jag är jättehårder. Men fan, Och nu... nu... jag sa till innan, jag älskar sånt där, jag hade så hjälpt till. Men va? Alltså jag älskar sånt där, jag älskar att slänga grejer. Så här låter det alltid med människor. Du skulle sagt till, jag hade så gärna Nej, hjälpt. jag hade ju verkligen. Jo men det hade du faktiskt. Men det som jag tror vet vad det värsta är? Sista lådan, när man är såhär, vad är det här? Jag vet inte, Och- men det är därför jag bara stäng bara lådan och så tar vi med den Men att också. du inte tagit en firma som gör allt det. Men jag ska ha firma också givetvis. Nej men vart ska min taxi? Var ska du? Men du vart ta ska dina barn? han? Är Nej, det John som hämtar igen? jag ska på ultraljud. John hämtar igen. Tyst bara. Tyst. Hej då. Herregud, nu åker vi på ultraljud. Hejsan. Jag hoppas i alla fall att allt ser bra ut och att det inte är några konstigheter. Men vi ska väga och mäta och göra en check-up på magen helt enkelt. Så det är bara att hålla tummarna. Då går vi in. Ja. Då ska vi göra ett litet ultraljud. Ja. En liten tillväxt Yes, här. tillväxt. Jag tycker sånt där är så nervöst. Ja, men jag fattar. Och du har gjort, för du gjorde, ja just det, är det 2 veckor sedan, då var du... Då var jag ju här och gjorde. Just det, precis. Och då låg du, den var väldigt normalstor. Exakt, och sen var jag veckan efter och då tyckte de att magen hade stuckit iväg jag liksom. fattar. Så då gör vi en ny koll. Ja. Nu är du vecka 30 plus 0. Exakt, jag går in i vecka 31 då. Ja, exakt, 30 plus 0 säger man ju. Gud, jag har aldrig lärt mig hur man räknar det där. Jag fattar, det är helt lugnt. Då kör vi igång. Ja, Så ska det är en vi livligen kan jag säga. se. Så. Ja, Huvudet är neråt. Här är Jaha. huvudet. har den fixerat sig nu? Vet du, det måste man faktiskt känna utifrån. Aha. Men ligger med huvudet ner i alla fall. Okej. Sen kan den väl snurra Ja, fortfarande. jo. Sen har vi ryggen här på din vänstra sida. Ja, Och sen är det ju hjärtat vi ser fladdra där. Tickar på så fint. ja. Här borta är fötterna just för tillfället. Ja, så makes har vi det sense. Där, Ja. så. Liksom ligger upp och ner. Tittar åt mitt håll kan du tänka just för Ja, tillfället. okej. Då är jag lite besvärlig för vi har borrat ner oss här. Ja. Så jag mäter huvudet och då mäter jag mellan
ser ut som bebisen har hår. Men om Aha, du tittar, gosigt. det här är ju skallben. Ja. Det där är liksom hår. Jaha. Som blir som en liten... Okej. Vad är vi där nu då? Nu ska vi ha en liten mage här i tanken. Jag kan inte förstå att man ska ha en till. Det är liksom kaos hemma hos oss. Det blir lite mer kaos. Ja, alltså vi sa det igår. Fy fan, vad tänkte vi med? Vad Ja, tänkte exakt. vi nu? Och nu är det lite svårt att Det är svårt att ångra sig nu liksom. Hur gamla är barnen hemma? Ja men du, de är bara 3 och 1,5. Ja, då förstår jag inte fullt upp. Det är katastrof faktiskt. Ja, det blir så bra. Ja. Man löser det ju på något Man sätt. gör Det är det. Det är ju så. Så tänker man i efterhand, hur klarar vi det där? Ja, Det exakt. borde man göra. Sen kommer man ut på andra sidan typ nykter. Alltså det känns som att man har liksom varit inne i någon dimma de här 3 åren. Alltså, Nu trycker jag lite på dig här. vilken liten sötis som ligger där. Nej, alltså jag ska berätta allt om ultraljud snart, men jag har inte haft tid kan jag säga. Alltså nu går det undan här. Alltså, nu börjar det tömmas. Det här ska bara rakt av magasineras, men vi har gått igenom allt. Alltså det som är skillnaden från om jag hade gjort det här själv. Alltså jag hade ju bara tänkt att så då packar jag en väska till Spanien och en till Öland och sen låter jag allt vara. Nej, alltså tack vare de här tjejerna så har vi just liksom organiserat och rensat hela jävla garderoberna. Så vi har gått igenom varenda jävla vrå. Men därav nu att klockan är 6 och vi började liksom klockan 9 i morse. Så att alltså vi är fortfarande inte klara. Alltså kolla hur det ser ut. Nej men alltså det är kaos här kan jag säga. Det där är i alla fall till magasinering. Det här är liksom när vi kommer tillbaka till stan och får hyra en lägenhet. Spanienpackning, Ölandpackning, selfie. Selfie-påsarna är där ute tjejer eller? Ja, 10 ungefär stycken. Nu hittade vi den här fina. Nej men sluta. Åh herregud, jag börjar få panik alltså. Jag uppdaterar er så snart jag kan. A few moments later. Sluta köp grejer för dina barn. Köpa mer. Jag får inte köpa grejer till mina barn. Nu har vi sagt 3 veckors köpstopp, inte bara till barnen, även till dig. Ja, jag vet. Alla har köpstopp. Men det är som att när jag sitter på ångest på kvällarna, då blir det liksom shopping. De här då ska vi bara Tror du att det är kolla. mycket som kommer vara för 92, det här är ju jättebra för hans höst Men då också. gör vi att vi fäller upp den här. Ja, en liten förhöstlåda igen. Men vet du, vi måste hämta selfie-påsen. 22 för litet, eller hur? 22 är för lite. De här ser pyttliga ut. Magis selfie kanske eller? Ja. Hon älskar den där. Men vet du vad, innan hon kommer hem nu, släng den för den är så sliten. Unicornmössan. Alltså de här fick Ivy. Och hon hann aldrig ha dem. Och sen fick Jalen 11 dem. Han hann inte heller ha dem typ. Men Så nästa kanske kan ha dem. Ja, 3:e gången gilt. 3:e gången gilt. Men varför har jag köpt så mycket sneakers till dem? Jag har köpt mycket Alltså av allt. snälla. Här är ju mer vinterkläder. Det tycker jag att vi kan vänta med. Vi kommer ju ha flyttat in i november liksom. Ja. God morgon. Alltså förlåt för en jättedålig uppdatering i den här vloggen. Alltså jag tror inte ni förstår, men jag tror att jag insåg igår och bara, vad fan tänkte jag med? Att bara liksom skjuta upp den här packningen hur länge som helst. Jag har nog bara såhär, det går snabbt. Alltså min tanke var nog att bara så här, snabbt packa en väska till Spanien, packa en väska till Öland, likaså för barnen och resten får de magasinera. Nu har vi verkligen gjort som jag sa igår, ett grovjobb med att rensa varje garderob. Vilket man ska när man flyttar. Men då inser jag bara, vi har ju ett helt förråd där nere som vi absolut inte har rensat. John bara, det är väl bara att flytta med. Jag bara, det är så här man inte ska göra när man flyttar. Men absolut John, det är så vi gör. Yes. Ja herregud. Så det tog hela min dag. Jag skulle även träffa Kinsa och Maja, hennes lilla bebis, igår. Men jag fick ställa in det tyvärr. För att jag kände bara, jag måste flytta. Alltså jag måste packa nu liksom. När jag väl får proffshjälp också kände jag bara, jag måste packa. Jag måste liksom ta det här på allvar nu. För jag flyttar ut, alltså imorgon flyttar vi ut liksom. Nej men det är kaos. Men idag är det 4 juni. Och Ivy fyller ju faktiskt år idag. Hon har inte vaknat än. Och vi ska fira henne idag. Hon har ju redan haft sig kalas med kompisarna. Men idag ska vi fira henne med familjen. Så det blir jag och John, mamma och min syster. Och Jada såklart. Ja mamma älskling. Jag tänkte i alla fall. Så det blir lite tårta och sånt i eftermiddag. Men jag tänkte idag ska jag väcka henne med hennes favoritbacka. Och sen lite smör och ost. Idag behöver vi inte bråka om ägg eller gröt. Utan hon får det. Och sen 3 ljus. Och sen tänkte jag lite jordgubbar och blåbär och lite sånt. Så jag tänker vi får vara lite snabba nu innan hon vaknar. För nu är klockan typ 6:15 och jag och Jada har precis gått upp.
hon brukar vakna runt 7, halv 8. Jag tänker att det är bra om vi gör klart mackan så allt är klart. Ja älskling, så. Det gör vi. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100:e år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i 100:e år. Är vi cumpleaños? Grattis Ivy! Ett fyrfaldigt lever för Ivy. Hon lever hipp hipp. Hurra! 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 God morgon älskling och grattis på din födelsedag. Ska du blåsa ut dina ljus? Ska mamma blåsa ut dem? Vi gör det tillsammans då. Om du sitter upp. Ska du blåsa? Bra! Åh, grattis Ivy! Ja, alltså John, kan du förstå att Ivy är 3 år? Ja. Vi har haft barn i 3 år. 3 years. Det är sjukt. Och 3 år senare, nu har John bestämt sig för att han ska gå, eller säger man gå, vara med i Iron Man. Man bara, ja, men nu är det ju någon som, nu är det ju skruvlös någonstans. Jag ska från en halv maraton. Vill du ha vatten älskling? Du ska få det. Från en halv maraton hoppar direkt till en Ironman. Så Men det här är så typiskt dig. Jag börjar träna nu, Men ett år fram. Det är också så här. Jag kan inte simma. Eller alltså jag kan ta mig fram i vattnet. Så. Och jag har aldrig cyklat förutom en sån skön kärringsnurra. Så det ska vara 4 kilometer simning, 180 cykling och en maraton. Och man betalar för att vara med. Har ni hört någon mer idiotiskt? Vad händer? Vad händer? Men mamma didn't raise no bitch. Inte nypas, Jalen. Men det är också... Finns det pannben här på riktigt, det är så här, eller inte? ska jag svettas och bara ha ett helvete? Betala mig, känner jag. Alltså jag betalar gärna för en massage. Men jag kommer inte betala för att cykla de här 18 milen eller vad det var du sa. Men ej, Alltså, vi har så olika psyken när det kommer till träning. 100%. Om någon har gjort en Ironman eller vet, kontakta mig, för jag vet inte ens var man köper biljetter. Alltså jag är på den nivån. Jag vet inte vilken cykel, var man köper biljetter. Nej, någon kanske kan hjälpa dig med det här. Hur man tränar, ingenting. Jag har bara sagt, jag ska göra det. Du borde ha någon som typ tränar dig så att någon håller koll på så här, hur du borde lägga upp schemat typ. Gärna. Allt. Du måste köpa rätt skor. Exakt. Gud, resan till Iron Man. Resan till Iron Man. Och så kan ni se resan till helvetet för mig då, som då ska ha 3 barn, en nyfödd, vi ska lansera varumärke, vi ska också flytta in i lägenheten. Men John, ja, vi drar på oss Iron Man också. Han bara, alltså, vad håller vi på med? Men vad håller vi på med? Ja, din mamma Dora sa det, hon bara, men är ni dumma i huvudet? Ni sover ju ingenting. Alltså, ni har 3 små barn här snart. Och ni ska liksom jobba mycket, alltså så här, du ska springa Ironman eller göra det. Hey, om man kan, man vill. Förstår du? Jag måste visa mina barn. Men det är ju just det. Man kan ju inte när man har 3 små barn. Hur ska du få ihop det här schemat? Kan du tänka dig att kunna säga till mina barn, ey, din pappa gjorde en Ironman. Jag älskling. Förstår du? Ja, hur som. Nu i alla fall ska vi klä på Ironman barnen. 2027. Och sen idag blir det fika, Ivy. Då blir det tårta och presenter! Have you bought anything, John? Ja, sparcykel. Det här är så roligt med pappor och mammor. Du har inte gjort någonting. Du hörde att jag gjorde det. Ja, du swishade. Ja. Men vad har du tänkt? Det du har tänkt. Ja, exakt. Because I bought a stroller. Ja, a new stroller for her. Vi bought a stroller. Nej, Yes. jag har tänkt på det här. Och jag swishade. Det är perfekt. Det är teamwork. En sparkcykel. Till båda, men nu får ju hon, för det är hennes födelsedag idag. Men jag vill inte ha en swish. Det här är bara så roligt att pappor aldrig tänker. Och sen lite så här struntsaker också. Men sen vill inte vi köpa så mycket nu med tanke på att vi ska flytta och allt. Och mommo har köpt lite presenter och så.
Men vagn och sånt kändes kul. För den kommer vi ändå sätta i förrådet nu så länge. Och sen så kan vi ta med den till den lägenheten vi kommer bo i under tiden när vi renoverar. Så det kändes som en väldigt rolig present. Men nu ska vi klä på oss, ta oss till förskolan. Jag har faktiskt jättemycket jobb att stå i. Jag har 2 poddavsnitt att spela in nu på morgonen. Och sen har jag ett produktutvecklingsmöte. Och sen, ja, det är typ produktutvecklingsmöte i 2 timmar. Ja, alltså tiden drar iväg. Men sen i alla fall så ska vi fira Ivy ordentligt. Nej, det är fantastiskt. Vet du, det bästa med musik är verkligen att man känner så jävla starkt. Och ber er som lyssnar skicka in era låtar och skriva era minnen kopplade till just. Oh my god! Vet du vad? Skicka in era bästa låtar. Och sen, precis som Alice sa, dela era bästa minnen liksom. Som vi kan lägga in vid låtarna. Men ta bort era namn såklart. Ja. Men bara så att alla får liksom dela den här känslan som du delar med låten. Exakt. Oh my god. Jag älskar. Okej Denise, utan att avslöja vad som är på bordet där. Är du redo för ett utvecklingsmöte? Så redo. Nu kör vi. Och så har Denise liksom gjort lite pre-breakfast här. Eller post-breakfast, eller vad säger man? Efter. Skinkmackor, kalkon. Lite yoghurt, jag ska lägga på lite tranbär. Fanns ingen müsli. Men det här blir toppen. Alltså nu är jag så pirrig. Alltså vi har liksom alla produkter framför oss. Och massa nya vi ska ta fram just nu. Så jag är så pirrig. Nu kör vi. Jag skulle inte vilja vara med på det här. Ja, men det här är det bästa jag vet. Alltså ser du det där? Ni vet inte vad ni har att vänta er. Det är in för a fucking treat, det kan jag säga till er. Gud vad pirrigt. Ja, jag ska störa. Jättenice. Nu kör vi Denise. Denise har verkligen strukturerat upp allting. Så nu är allt bara raddat och vi börjar från vänster till höger, eller? Nej. Från höger till vänster. Då kör vi. Så nu har jag suttit i 2 timmars utvecklingsmöte. Alltså det här är så kul. Alltså jag tror inte ni förstår. Alltså jag får jobba med min dröm. Alltså det här är min fucking dröm. Och jag bara längtar tills jag kan dela med mig av allting. Ni ska få se allting. Alltså jag har jobbat på det här i över 2 års tid. Och jag har utvecklat de här produkterna i över 2 års tid. För att verkligen liksom få det bästa. Och nej men jag är så peppad. Alltså jag får sån jävla livsglädje när jag får jobba med det här. Och Denise är så jävla grym på att liksom boka in så att vi har typ så här 2 timmar varje vecka där vi bara sitter med produktutveckling. Men alltså i 2 års tid. 2 års tid har vi gjort det här. Och man bara känner sig snälla, kan vi få komma vidare nu? Men det är så jävla kul. Men nu ska jag faktiskt åka till Fermano för jag ska färga min botten. Vad ska jag mer göra? Jag ska färga min botten och typ klippa mig lite egentligen. Det är vad jag ska göra så att jag är redo för sommaren och redo för förlossning och allt det här. För jag går ju faktiskt på semester nu. Så skittaggad. Så vi åker mot Fermano. Hej hej! Nämen hej! Så skönt, fixat, lite utväxt på håret och nyklippt. Och nu som sagt har John varit och hämtat barnen. Och nu ska vi äta tårta och fira med mamma och min syrra. Så det här ska bli jättemysigt. Och Ivy ska faktiskt få som sagt en vagn av oss. Jag tror hon kommer bli jätteglad för den. Men det blir lite molnigt tyvärr. Känner typ lite så här duggregn i luften. Men nu ska hon firas, lilla tjejen. Hej gullisar! Va? Wow! Vi tog precis ut alla tofsar på Ivy här. Men nu tycker hon att mamma ska ha lite tofsar. Och har vi beställt hem familjepizza. Och snart kommer Momo och mozzarella. Och då blir det tårtkalas! Mitt namn är John Arboleda. Jag har varit i kontakt med Gott? Ja, det är gott Jalen. Så jag tänkte egentligen bara säga för att Väldigt god tårta va? Det är riktigt så här konditori liksom.